Hejsan allihopa, jag hoppas att ni har skickat in bilder på Skype, men jag har inte tittat än. Jag ska göra det snart. Och ni måste skicka in det 22. Vänta. 24 april. För då ska jag lägga upp till video som handlar om det. Jag hoppas att ni tittar mycket och berättar för era vänner om mig. Och min syrra Felicias senaste video har jag varit med. Yes. Oj, så svettig. Det är bara för att jag spelar ett stans 4. Jag syns på det. Och så spelar Mario. Men jag ska själv tipsa mina vänner om att man kan titta på min blogg. Och jag undrar vilka som har tittat på den igen. Ja. Det skulle bli jättekul. Jag skulle bli jätteglad. Jag är ju bara på en dag sedan. Kan jag lägga upp videos? Eller? Coolt väl, det kan ni också. Ja, och jag har på min tröja, fast nu är jag byggt och bara den läggare. Eller? Jo då. Nej, just den då. Jag kan så undra hur mycket klockan är. 21. Här kommer min syrra Felicia. Jag får säga så. Om du har giveawayer, ja, då får du många tittare och prenumeranter. Kan du fixa så att jag har giveaway? Du måste köpa saker. Köpa saker för vad? Två saker. Ja, som jag har gjort, jag har köpt saker med giveaway. Jaha, är det därför vissa kan ha jättemånga tittare? Har jag haft en Bibel giveaway? Nej. Men han är känd. Ja. Jag känner alltså... Jag först måste du hjälpa mig? Jag måste se om den. Det är så, jag visste vad det är så här för. Nej, jag har inte använt den. Har du öppnat den? De hörde inte. Jo, jag tittar på den. Har jag skit mycket. Kan inte jag om den snälla en gång? Nej. Christian. Nej, jag får inte bli känd. Jag kunde tipsa dig inte när du kan gå in på det. Jaha. Vill du inte det? Ja, ja. Vänta här.